Idag klockan 3 så kör vi Catella Open-studion och då kommer det idrottspsykologen Jon Hasselqvist och pratar om idrottspsykologi och mental styrka. Hur blir man en mentalt stark tennisspelare? Fransmannen som var första sidan här, Baptiste Crépat, han kommer inte hit, men han kanske skulle behövt lyssna på det här avsnittet. För titta, kolla här hur han betedde sig under Catella Open där han försvann redan i första omgången. Kolla här och lyssna gärna till Crépats motståndares coach som eldar på fransmannen rejält. Yeah. Ja, правильно. Come on, come on.